Julistan Kilvan 97 avatuksi. Finska stövarklubbens ordförande Antero Viitanen öppnade Kilpa 97. Det var den 57:e Kilpa som vi håller på med. Här håller vi på och får alla hundar samla alla Kilpa-deltagare med sina förare i en ring så att varje zon har sin lag samlat. Zonens utsedda valmänne kommer i korthet att berätta om sina hundar och deras prestationer före det och titlar och så vidare. För att Kilpa är ju en samtidigt lagtävling mellan zonerna. Norra zonen, södra zonen, östra zonen och västra zonen. Efter den kommer hundarna in och fotograferas av Isto Rantanen. Pressens närvarande syndes väl. Och visst fick Kilpa mycket spaltrum i dagarna två. Första har vi här Tiken Samba och ägare Mirja och Sari Moilanen, norra zonen. Tiken, brukssampion Varpovitsan Täpplä, ägare Tapani Sipilä, norra zonen. Hanhunden, brukssampion Jarrimiehen Jatsi, ägare Raimo Ronkainen, norra zonen. Tiken Lotta, Lars Lindqvist, södra zonen. Hanhunden Sointiajon Jalo, ägare Jarmo Virtanen, södra zonen. Tiken Vaskisalon Iita, ägare Göran Henriksson, södra zonen. Hanhunden Raipparannan Jeri, ägare Reijo Jumppanen och Mauri Lappalainen, östra zonen. Hanhunden mestare 95 Haku, ägare Eino Ojamies, östra zonen. Hanhunden brukssampion Napoleon, ägare Juha Savolainen, östra zonen. Hanhunden sointihaukun pomo, ägare Markku Parviainen, västra zonen. Tiken brukssampion Piuhan Kati, Viljami Pitkanen, västra zonen, Jakobstad. Tiken Miska, ägare Markku Suvala, västra zonen. Och sist har vi Drekungen, modell 96, brukssampion Vipulan Jalmari, med ägare Anneli Louko, västra zonen, Storkyro. Stövajägare, mina damer och herrar, en hjärtligt välkommen till Kilpa 97. Speciellt då hälsar jag vår överdomare Lauri Turunen från Kuopio. Välkommen. Tervetuloa Lauri Turunen Kuopiosta ylituomarille. Ja me aloitamme vain 5-6 minuuttia aikataulusta myöhässä ylituomarin puhuttelulla. Ole hyvä. Arvoisa Suomen Kennelliiton edustaja, arvoisa Kennelpiirin ja Kilpas överdomare Lauri Turunen hälsade alla hjärtligt välkommen. Och speciellt vill jag gratulera de lyckliga 12 hundägare som har kvalificerat sig med i Kilpa, nästan 700 hundar från start. Teitä koiranomistajat onnittelen kovasti siitä, että olette päässeet koirillanne näin pitkälle Kilpaan saakka. Teillä on tosi hyvät koirat. Koiranne on pitänyt selviytyä kolmessa peräkkäisessä karsintakokeessa kolmen parhaan joukkoon. Nämä koirat ei ole saaneet epäonnistua yhtäkään kertaa, ei yhdessäkään ajossa. Täällä mukana olevat koirat, 12 koiraa, ovat selviytyneet 694 koiran joukosta, jotka aloittivat karsintakokeet Kilpaa varten.
toivon kaikille hyvää onnea kokeessa ja mieluista viikonloppua. Koirille toivon lyhyisiä hakuja ja pitkiä komeita ajoja. Ens korotti kumeroha ennoninen viiken rukkaat unana kumeroha portaukset kolmari. Nu är vi ut på bromarkerna och här har de Vitsö. Jaktområde har han gett. Det skulle kunna vara till de 1000 hektar. Ja, det är sanat att man tror. Och jag pikkusen päälle. Siinäpä. Så är det någon som heter Järvaljimilla. Föreningar runt sig. Vai väskutina allt inget kivuras. Eller att villan ei pääse koskaan tuonne. Här håller vi spänningen och hör om dreven ska börja. Här har vi Henrik Gullans, exteriördomare Sakari Potti. Och bakgrunden Leif Svartsjö. Kilpa lockar ut även de gamla provdomare. Här har vi en av dem, Sven Bäck från Esse. Från Norge har vi trogen Kilpa-besökaren Sven Arne Haugom. Tillsammans Rafael Sved, Henrik Gullans och Aimo Björklund. Och här har vi reporter Paula Heikkinen Lehkonen från tidningen Våra hundar. Det var bra. Se på ögonen dina, du behöver. Varsågod. Det har nått mig en hel sak. Paula. Lars Motrion, Jorma Kangas, Klas Bäck. Göran Nyfors söter om provianteringen att det finns kaffe och korv. Kulanby i Terjär har fått verkliga höjdare på besök. Henrik Gullans närmast kameran, finska kennelklubbens fullmäktige medlem Martti Mannersu och finska stövarklubbens ordförande Antero Viitanen.
Muurisko riin. Snellmanskorhaar åtgång. Där finns det ju på alla platser. Jan Korin. Benko, Bengt Lillvik i närbilden. Mullan kuppi. Ja, men Silja har bästa till din och jag. Nu är vi tillbaka till vår huvudkvarter Pörkenäs. Den gamla huvudbyggnaden byggdes 1925 av Föreningen för tuberkulosens bekämpande i Jakobstad med omnejden. Initiativ av professor Runar C. Öhman. 59 bildades föreningen Pörkenässällskapet. Då blev renoveringen och det byggdes nya huset med köket och matsal. Täällä ne ottaa hääkuva meille nyt. Kato nyt meille. Ne ottaa oikein hääkuva. Hei. Hei. Här kommer väl Aku, modellen, Reukungen modellen 95 med Eino Ojamies. Hurdan dagen har ni haft idag? Kaikki meni hyvin. Ja, vi har haft en mycket fin dag. Vi har haft en rev på 120 minuter och ett rev på nästan 90 minuter. Och allting har klaffat fint. Ni har fina marker och som helhet det har varit en riktigt fin och lyckad kilpa. Här har vi Varpovitsan täpplasgruppen in i överdomar. Reijo Rantanen berättar härmed händelsen i skogen. Bredvid har han domaren kollegen Matti Rantanen, vägvisare Christer Blomqvist. Överdomaren Lauri Tunuren går genom bedömningen i skogskortet. Sekreteraren Göran Elenius är redo att överföra ett till individuella protokollet. Överdomare suppleant Seppo Kiviniemi följer med utan att delta i bedömningen. Likaså hundes ägare Tapani Sipilä. Me oltiin näköpaikassa, eli oli niin avonaista metsää, että me nähtiin kaikki mitä koinat on uudet. Että siinä tapahtui joku pikkainen tuollainen työtapa, että kyllä se ei ihan reippaista koira muuten tuollaisessa koko aikaa. Että hyvä koira kyllä kysymyksessä. Hyvä. Arkitekt till resultattavlan är Guy Häggblom och Holger Hämberg tillsammans med Rahkolas kopiering. No niin, här har vi finska kennelklubbens fullmäktige medlem Erkki Mannersuo från Ilmajoki. Och lokala revjägaren Erkki Kultti. Vad säger ni i det här skedet? Ja, det här kommer att nog bli alla tiders kilpa. Vad det gäller om arrangemanget, det har klaffat fint och likaså resultatet. För att igår var det långa bra drev och vad man nu hört idag. Så det blir säkert bra. Då kan du säga, vem blir drevkungen? Jag vet nog, men jag vill inte säga den. Nå Erkki, vad säger du? Ja, jag kommer ju nu först så jag har inte en aning om kan bli drevkungen. On tämän tason kilpailulle ihan oikeet, että ei ole puhdas hanke. Täällä tosiaan nyt valitaan jyvä takanoista ja nähdään kuka ajaa vaikeillakin olos. Här har vi tävlingens kansli och det är Henrik Gullans som är ansvarig för arbetet här. En tiedä miten se tänään on, mutta kan du säga hur mycket telefonsamtal och frågningar har det kommit hittills? Ja, det har väl från igår var det kanske 300 men nu söker det sig säkert till flera hundra samtal förrän alltihopa är över. Ilmeisesti
tänä iltana tulee niitä soittoja hyvin paljon. Meillähän on 4 linjaa siinä ja ne oli melkein jatkuvasti varattuja eilen illalla. Silloin, että varmaan tänä iltana tulee vielä enemmän niitä soittoja. Täällä meillä on Jeplun, joka on valmistettu. No mun tehtävä on täällä niin toimia kuin siinä. Här har vi ju Hägglund som också arkitekt för resultattavlan. Och hans uppgifter är också att kolla resultatet och skicka den vidare till telefoncentralen. Kopiering för resultatet sköter om Kari Hahto, Timo Hahtokari. Och det hjälps åt att resultaten går till pressen och lika så att det kommer rätt till telefonbolaget. Och ja, vi har väl en fjärde man där puhelinkeskuksessa. Jo, där har vi ju Holger Hänberg som tar emot samtalet härifrån och sätter den på att det blir rätt ut då, mot folk som ringer och hör efter dem. Och då har vi också här Ajokoiramies tidningens reporter Isto Rantanen. Hur känns det? No, att vara med i kilpan. Ja, det här är ett stora upplevelse åt mig för att jag har aldrig förr varit i ett så här stora stövararrangemanget med. Och här har det varit allting fint. Det var roligt att vara med. Här har vi våra svenska gäster som har kommit hit och hörde kilpan. Vad tycker ni? Hur har ni upplevt det här alltihopa här? Ja, det är ju en stor sak för oss. Det är ju en upplevelse att få bevista en så stor tävling. Erik här sa igår när vi satt och pratade att kungen, svenska kungen, kom och hälsade på uppe i Lycksele i hans hemby då. Det är ingenting jämfört med vad det här är. Och det är väl betyg gott nog åt er för de arrangemang ni har. Det här, ni har varit ute i terrängen också, ni hade möjligheten att följa den här drevaren. Har ni hört någonting och vilka hundar har ni varit och hört på? Vi har både hört hundar, vi har till och med sett haren 2 gånger. Och vi har hört hundarna, namnen på dem kan jag inte säga nu. Men vi har hört på 5 olika hundar under de här 2 dagarna. Igår var bättre resultat för oss och sämre idag. Men för den skull så kanske resultatet på tavlan är bra för de hundarna vi har lyssnat på idag. Bra. Ja, just det. No ja, nu har vi ju här Piuhas Katis, den lyckliga ägare. Hur känns det? No ja, vet du. Fjärdiller har jag på magbotten ännu, men att det ännu är det ju osäkert hur det ska gått riktigt. Men jag misstänker. No men jag kan, man kan ju inte säga ännu nu riktigt vem. Nej, nu kan man ju inte säga, men att det känns lite så att kanske vi lämnar till annan. Vi ska hoppas, Spänningen det fortsätter ännu. Det är ju spelets gång det. Allting har klaffat bra, mycket fint. Är du nöjd? Jo, jag är mycket nöjd. Hundarna spelar riktigt fint. Hurdan upplevelse kylpa har varit? Det har varit en sån upplevelse att man kan inte ännu brotta. Det där vågorna som man går och så måste ju komma landas ner för att man kan se. Det är ju vår alla stövarägares stora önskan att man ska någon gång bli med i kylpa. Och allihopa slipper inte. No ja, det är ju så att allihopa slipper inte. Och det är ju önskan vår. Hei, ju någon annan än stövakar som vet kan uppleva den. När den här mannen, Sanfrid Ojalammi, stiger fram, då blir det tyst i salen. Spänningen stiger. Det ska antecknas
i programbladet och jämföras med andra resultatet. Och då ska det igen kommenteras och diskuteras och jämföras. Så där, nu har vi ju Finska Stövarklubbers ordförande Antero Viitanen här. Nu, hur känns det? Jag är riktigt i bra humör. Snart har vi ju vår festen över. Riktigt ett lyckat kilpa. Det är ju en sån där stora vår årfest. Det har lyckats med arrangemangen och likaså skådespelarens sida. Mycket fint. Och nu då vi tittar på resultattavlan så börjar vi ju se vartåt vinsten börjar lyta. Och spänningen, det var ju ända till slutet. Det är ju 200 som saknas ännu resultat från tavlan. Men nu kan vi börja säga vem blir kungen eller här. Jo, nu kan vi säga. Och nu var det ju södra tjonen som har tur. Fjol så var det ju så nära. Så närmare kan det inte bli. Och det är ju riktigt bra att det södra vann många gånger är så svårt med förhållande. Det ger mig tron på stövaren och intresset. Och det har ju viktigt för hela rasens skull. Det här före, det var ju ett sånt där lite fråketeg. Allihopa såg lite sådär misstänksam ut att vad ska det då bli? Hittar man hare i det här regnet? Och ni hade väl säkert diskussioner när ni for. Jo, Martti Morner sa som jag var i sällskapet ända från morgonen till kväll. Och från morgonen så sa ju Martti att inte det här förhållandet klarar hundar till drivarna. Men under dagens lopp så började han jämra att hur kan de driva så här långa drev? Måste jag försvara att hör du Martti, du är van med andra sorts hundar. Men då vi tittar ännu på tavlan så ser vi ju att det är riktigt bra. Alla marker har funnits haren. Det verkar så som inte skulle finnas någon riktigt överläggsmark och inte någon dålig mark heller. Att det har varit en riktigt jämn och bra förhållande. Och jag är ju riktigt glad utav den att undannas fel har varit så små jämfört med positiva poängen. Så vi kan vara stolta över vår finska stövare. Så där, så nu kan vi ju bara börja vänta och beundra pokaler som finns att delas ut. Kilvan 97. Voitti Narttu Vaskisalon Tiita, omistaja. Omistaja Jörn Henriksson ja pisteet on 91-67. Ja vielä sanon sen, että Iita on tämän kokeen nuorin koe. Iitahan on nyt saanut viitan ja Suomen ajokarjajärjestön lahjoittaman hopeisen aulaketjun, sanotaan näin, mitalleineen. Yeah.
kilvan voittaja pokaali. Kiertopalkinto kilvan parhaalle lohkolle, parhaalle koiralle. Ja etelälohko voitti sen lohkokilpailun ja sen parhaalle koiralle. Toinen oli tässä kokeessa myös narttu käyttävä, eli jo Piuhan Kati. Viljami Pitkänen, Pietarsaari. SAJ:n plaketti. Hyvä. Sitten kilvan toinen palkinto. Parhaalle yleisvaikutukselle bästa helhetsintryck. Ja Suomen Kennelliiton kunniapalkinto. Finska Kennelklubben Sederspris. Sitten Suomen vanhimpia ajokoirayhdistyksiä, Peder Sören Eidens Työvarklubb 70-vuotisjulkaisu. Kolmas on Narttu Lotta, omistaa Lars Lindqvist. Pisteet 88-60. SAJ:n kunniapalkinto, Finska Stövaklubbens Hederspris. Kilvan kolmannen palkinto, tredje pris för kilpa. Etelä-Pohjanmaan ajokoirakerron kunniapalkinto. Etelä-Pohjanmaa Stövaklubbens Hederspris. Vaasa Kennel Districts Hederspris, Vaasan Kennelpiirin kunniapalkinto. Ja Peder Sören Eidens Työvoimaklubin 70-vuotisjulkaisu. Sitten neljäs on ensimmäinen uros. Raipparannan Jeri omistaa Reijo Jumppanen ja Mauri Lappalainen. Kiteellä. Pisteet 87-81. Koira saa Suomen ajokoirajärjestön plaketti. Finska Stövaklubbens plaketti. Ilon muisto idänohkon parhaalle koiralle. Ilon muisto för bästa hunden från östra zonen. Parhaan uroksen palkinto, priset för bästa hanhund.
Idän lohkon paras kiertopalkinto, Wanderingspris för östra zonens bästa hund. Bygdeförbundets hederspris. Och fjärde pris i kilpaan, neljäs palkinto kilvassa. Kädet loppuu vaikka kaksi miehet. Ja sitten viides on taas Narttu. Käyttäväli jo Varkovitsan täplä. Omistaa Tapani Sipilä, Lumikylä, pisteet 85.06. Koira saa Suomen Ajokoirajärjestön kunniapaketti. Pohjan lohkon parhaalle koiralle kiertopalkinto Wanderingspris för bästa hunden från norra zonen. Parhaalle yleisvaikutuksen saaneelle koiralle för bästa helhetsintryck. Pohjois-Savon kennelpiirin lahjoittama kunniapalkinto. Kilvan viides palkinto. Ja kirja. Sitten kilvan kuudes. Ros käyttäväli on Napoleon, Juha Savolainen Keitele, pisteet 84-48. SJ:n plaketti. Kilvan kuudes palkinto. Kymenläänen kennelpiirin lahjoittama palkinto. Tuon kymmenen distrikt. Pystykorvajärjestön kunniapalkinto. Ja kirja. Sitten kilvan seitsemäs. Käyttäväli on M96 Vipulan Jalamari. Pisteet 83-32. Kuningas kaattuu saapaan. SJ:n plaketti. Kilvan seitsemäs tila. Sjunde platsi. Kilpa. Lounais-Suomen kennelpiirin kunniapalkinto. Västra Finland, kenneldistrikt, hederspris. Ja Pedersöreneiden Stövaklubb vuosijulkaisu. Kiitos. Kilvan kahdeksas. Ros käyttävälio Samba, Mirja ja Sari Moilanen Kajaanista omistava. Pisteet 80-25.
osaa SAJ:n kunniaplaketti. Kilvan 8. palkinto, Otton de Vries. Ja Pohjois-Hämeen kennelpiirin kunniapalkinto, Norta Vastlands kenneldistrikts Hedaspris. Ja vuosiluvun. Kilvan 9. Ross käyttövalio M95 haku omistaa Eino Ojamis Mäntyharju. Ja 9.1. kilvassa 75.65. SAJ kunniapaketti. Kilvan 9. palkinto, Nion de Vries. Keski-Pohjanmaan ajokoirakerhon kunniapalkinto, Mellästä Österbottens Ederspris. Ja Pedasöiden edustyöväklubin vuosi. Kiitoksia. Kilvan 10. rossointi ajon jalo omistaa Jarmo Virtanen Anjala. Pisteet 71.03, kovaa voittajan kakka. SAJ:n kunniapaketti. Kilvan 10. palkinto. Wilhelm Schumannin kunniapalkinto, Willi Schumanns Hedaspris ja kirja. Turvallisuuskäyttövalio Jarrumiehet Jatsi omistaa Raimo Ronkainen Kuhmo, pisteet 67-89, kovaa voittajan kakkonen. SAJ:n kunniaplaketti. Kilvan 11. palkinto, Lyftepris Kilpa. Ruotsalaisten lahjoittama pisteiden keräilyreppu. Poängsamlar ryggsäcken från Sverige. Ja Pedasöiden edustyöväklubi. Kilvan 12. Tarttu Miska omistaa Markku Suvala Rauma, pisteet 60-58, mahdollisimman kova kolmonen. SAJ-plaketti, sitten lohtuseita koiralle, jolla on ollut huonoa tuuria kilpailussa. Lohtuseita, kaden hun suma mislykkats av non annan orsak evin. Ja kilvan 12. palkinto. Sekä kirja. Kilvan 13. uroskäyttövalio Sointuhaukun pomo omistaa Markku Parvianen Pori. Pisteet 56-36. Kovaa kolmas.
SAJ:n plaketti. Kilvan 13 palkinto. Ja palkinto lyhimmälle yhteenlaskettulle hakuajalle. Vis för kortaste sammanlagda söktid. Vi har också ett hederspris åt överdomaren som Raimo Saarman har gjort. Kiitoksia. Festen är över. Hur känns det? När det här känns nog både överraskande och rörande och glatt och allt på en gång. Det var en verklig överraskning. Man kan bara gratulera och du har en vacker tig och med en fin lynne. Det var det som vi diskuterade här och vi tittade här, så var flera som sa att det var rätta hunden som blev kungen. Aldrig har kungen uppfört sig så på det här lugnt som det här tiken. Jaha, ja, no, den får alltid eller mycket med den här och jag har rest på utställningsresan men vi har varit i Sverige och Danmark och Estland och i Finland. Många, många ställen och den har fått få vara med och ha vant sig vid folkmängder och den får vara nära och veta att jag är med så är den så här. Ja. Det här dagarna två som du har nog viskat här, var det tjänsta? Har du trista? Jo, verkligen och det var som jag redan sa att en som intervjuade mig här att det här verkligen var såna så upplagt och på det sättet ordnat att man kände att det var faktiskt var en stor sak. Det var faktiskt ett finst mästerskap. Det var inte något sådär man säger kyläkisain. Att det kändes faktiskt högtidligt och verkligen fint fixat alltihop. Luovutamme Kilvan viirin. Kilpa 98 Vääksyn Kilvan edustajille ja toivotamme heille onnea ja menestystä ensi vuoden Kilvan järjestelmässä. Kilpa on päättynyt.